att jag sprider informationen så jag vet vad som händer. Japp. Okej, då landar Gunnar kort. Jag landar lite längre. Ja. Jag landar längre, Gunnar, har du det? Jag kommer. Långt den kommer. Jag gör rotorlandning. Jag ligger under öga här. Det går bra. Precis färdigställt en bombare. Ja, trevligt. Ja. Finns det någon klubb för detta? Jag vet att det finns i Tyskland. Det finns det. Tyskland finns så mycket. Ja. Nej, häftigt. Jag har inte tyckt att det ska man bygga, men jag har liksom inte de kunskaperna. Ja, det är ännu bättre. Det är lite smakfel.